Hej, nu befinner jag mig i Hamrånge och här bakom mig så ser ni Hamrånge kyrka. Den här rosa juvelen som tronar på en höjd just vid Bergby centrum. Den här stora kyrkan uppfördes just i början av 1850-talet. Just nu så pågår det interiöra arbeten här i kyrkan. Arbeten som inbegriper bland annat isolering av golvbjälklag. Det är renovering av ytskikt naturligtvis. Men också ett visst återställande till ett ursprungligt utförande. Jag tänkte ni ska få följa med in och se hur det ser ut här inne i kyrkan nu. Nu träffar vi Daniel Andrén som är kyrkoherde i Gästrikekustens pastorat. Berätta, vad är det som händer här inne och hur långt har vi kommit i den här renoveringen? Ja, det som är frågan är ju vad det är som inte händer. Nu har de precis mätt upp några 40 meter matta har jag sett. Samtidigt som man håller på och rengör väggarna och taket och ska börja måla. Samtidigt som någon annan håller på och putsar på en massa saker. Så det är febrilt aktivitet. Och så är ju Per där som tittar så att alla färger blir så som han vet att de var på den tiden. För någon som känner igen sig här i kyrkan, vad tror du är det första de kommer att lägga märke till när de kommer hit, när kyrkan står färdig? Det första de kommer att lägga märke till, tror jag, är att det är snyggt och fräscht och att mattan kommer att vara röd till exempel istället för den var grå tidigare. Sen tror jag att man kommer att märka en annan belysning. Att predikstolen har fått tillbaka sin ursprungliga plats där uppe högt, ovan molnen håller jag på att säga. Och en annan färg på taket kommer man att se. Just det, nu ser inte vi taket för som ni ser så är ställning rest. Och ni ser en gubbe som är där uppe. Så att det vi ser här är golvet som ligger precis under valvet så de kommer åt att rengöra och så småningom också avfärga valv då och väggar. Vi ser ju också den uppmärksamma ser läktaren där borta, läktarbarriären. Den är ju rak nu mer, ett återställande till ursprungligt utförande. Det gjordes en genomgripande renovering här på 30-talet och då tillkom en liksom tunga ut just i mitten här av läktaren. Så med den här renoveringen så återställs mycket av kyrkans ursprungliga utformning och spåren efter 30-talsrenoveringen tas bort till stor del. Här under ligger ett fantastiskt brädgolv, ett skurgolv, breda golvplank från 1850-talet då. Som nu ligger skyddad här under såklart eftersom det pågår arbeten. Så här kan det se ut i ett kyrkorum. Det är svårt att tro att det här ska kunna komma i ordning igen, men det kommer det att göra. Om allt går enligt tidplanen så ska kyrkan öppnas upp igen inför sommaren 2021.